Hej och välkomna till Moderna Museets digitala ateljébesök här under 2022. Mitt namn är Andreas Nilsson och jag är intendent på Moderna Museet i Malmö. Vi gör de här digitala ateljébesöken med anledning av de förvärv vi har gjort under 2021 som vi fick ett extra stöd från regeringen att göra. En av konstnärerna är Julia Bondesson som är dubbelt aktuell på Moderna Museet. Dels med sin separatutställning Vagga mina ben som just nu pågår här i Malmö. Jag står mitt i den här. Och ett av hennes verk visas även i den utställning som öppnades relativt nyligen uppe i Stockholm som heter Inblicka. Vi ska besöka Julia i hennes ateljé i Osby i norra Skåne. Så jag ska bjuda in henne här, ska vi se. Hej Julia! Hej! Hur står det till? Jo, det är väl helt okej. Ja. Jag ska också säga bara att ni får gärna ställa frågor under tiden ni som lyssnar och tittar. Och så ska vi se om vi kan besvara dem. Eller i alla fall Julia. Så du befinner dig i Osby i din verkstad, tänker jag mig. Precis, min, jag hyr in mig faktiskt i en verkstad så här, nu står jag inte riktigt i min del utan det här är liksom maskinparken då. Jag ska vända kameran så ni får se. Och här uppe är loftet som jag hyr. Och när du hyr in dig där så har du tillgång till alla verktyg och maskiner som du behöver? Ja, exakt. Så det är jättebra och det är en snickare som har jobbat på Brio som vad heter det? Modellsnickare och han har liksom fortsatt i egen regi efter att Brio flyttade från Osby och ja, låter mig vara här för en billig penning. Så det är jätteschysst, verkligen. Jättebra. Men du, när man pratar om din konst och jag tänker på ditt arbete så förknippar man ju väldigt mycket med just trä. Så jag måste ändå fråga lite, hur kommer det sig? Var kommer just det uttrycket för dig att arbeta i trä? Och jag vet ju också att du arbetar med olika typer av träslag beroende på vilket uttryck du vill få i din konst. Så hur startade det? Ja, det startade ju liksom framförallt ganska litet i formatet. Trevande på förberedande konstskola. Ja, sådär bara. Det är väl täljkniv man använder. För det är ju det enda jag vet. Och sen så sakta men säkert så förstod jag ju att det fanns andra verktyg och maskiner. Och sen så fick jag möjlighet när jag gick på Mejan att göra utbyten. Framförallt till Japan där jag lärde mig jättemycket om teknik. Hur man gör för att få till det liksom i storformat. Nu ska jag vända kameran här så ni ser. Där. Kan du berätta lite om de här? Är det nya skulpturer du arbetar med just nu? Ja men precis. Det här ska var klart till april. Det är en teknik som jag testade till ett gestaltningsuppdrag i Kalmar. Och då var jag så där, jag drog på ett jätteformat. och det är liksom då limmar man liksom plankor. Jag kan visa. Så det är liksom torkade lindplankor här då. De här. Och så hyvlar man ner dem och limmar ihop som i en, man bygger en form och sen kan man gå på med motorsåg och bildhugga järn och sådär. Och vad sa du, detta skulle vara klart i april, vad är det för utställning då? Det är Market är det. Okej. Market, ja. Jajamän.
Så att det är ju liksom någon slags grupputställning kan man säga. Ja, på ett sätt. På ett sätt. Men Ja. ska vi säga någonting om, som jag sa inledningsvis, så du visas ju både på Moderna Museet i Malmö och i Stockholm just nu. Uppe i Stockholm så är det din skulptur Feet. Vill du säga någonting om den? Fit, den kom till när jag jobbade med en serie av olika kroppsdelar. Och det skulle visas tillsammans med Herta Hilfons keramiska skulpturer. Och då var jag också inbjuden som för att kurera och liksom välja. Så jag fick välja hennes verk och så fick jag skapa egna då. Ganska snabbt ska jag säga att det gick, men så kort tidsram. Men det var faktiskt jättekul, så det liksom blev ett väldigt här spontant möte med de verken som jag kände liksom pratade med mig. Och sen blev det då att jag splittade upp kroppen i delar och så blev det fötter, det blev ett bäcken, det blev en bröstkorg. Shoulders som ni visar på i Malmö var också en del då Den faktiskt. hänger där bakom mig. Ja, precis. Ja. Så att ja. Och sen men sen tycker jag liksom att alltså nu visas de ju separata och de är ju verkligen, det är ju fristående verk även om de kom till som en grupp och jag visade dem som en grupp och jag visade dem tillsammans med Herta Hilfon då för att liksom skapa en berättelse med hennes verk. Men så det är så kom de fötterna till. Sen har de vandrat vidare. Så det är jättekul. Ja, och sen här i Malmö så ett verk som vi har också förvärvat, det är ju den stora skulpturgruppen Eternal Gestures som är 6 stycken kroppar, ledade marionetter kan vi kalla dem. Just det. Vi kan inte se dem här, men jag vet att du har väl en liknande i din ateljé. Du kan visa. Ja, Ja. titta, där kommer den. Det är den. Ja, precis. Det här är den första kroppen jag gjorde då. Och den gjorde jag sista året på Konsthögskolan. Efter att ha jobbat alltså verkligen ja, men testat på olika sätt hur man kan leda, hur man kan förenkla en kropp och ändå få en rörelse. Men i den här vill jag även få till liksom någorlunda det skulpturala. För tidigare hade jag jobbat med ganska mycket andra material, liksom platta material. Ja, men som skaft, sådana här rundstavar, om ni ser skaftet där. Ja, men liksom sådana material, fula material. Så då vill jag få till det lite mer liksom med något enhetligt. Ett enhetligt material, men ändå jobba med funktionen då. Så den är väldigt mjuk och fin att röra den här kroppen och jag gjorde performance med den. Och sen kom då det verket som Moderna visas i Malmö, Eternal Gestures, som liksom är väl lite mer åt ett, ja men de är lite mer skulpturer, de är lite trögare, de är ledade med, och de liksom går verkligen att bygga olika situationer och ja, installationer med, men de är inte lika mjuka i rörelsen då. Nej. Men det gör ju också att de stannar, att de fryser i sin där man ställer dem. Den här bara sjunker ihop som smör. Ja. Det trillar in lite frågor här, Julia. En handlar om det verket som du håller på att färdigställa. Om jag förstår det rätt, en av våra lyssnare undrar om vad bakgrunden är eller om du har ett särskilt tema som utgångspunkt kring den skulpturen med de utsträckta armarna. Ja, det är alltså egentligen, jag tänkte så här till detta året att jag har ganska många alltså utställningar som ska på varandra ganska snabbt. Så att jag ville liksom jobba med någonting som jag kan, alltså jobba med samma tema hela det här året var min liksom, tanke. Och då, i och med att jag vill röra mig åt det performativa och dansen framför allt.
så blir de här skulpturerna som då är, de är låsta sådär. Men det är ju ändå, det är dansen jag vill åt, det är liksom det tillfälliga poesin i kroppen. Ja, så att det här är liksom, det här är, de dansar. De dansar. Det är dans. Och sen är det är, jag har kikat, ja men som referens, Birgit Åkesson. Som, vad ska man säga, förlaga eller sådär. Jag tittat på ja, men modernismen kan man säga. Så att, Just dansen är ju någonting du också återkommer, du kallar ju dem performances, för du gör ju performance också med dina skulpturer. Jag vet inte om vi nämnde det, men och du kallar ju det en dans det också. ja, Hur men du precis. aktiverar dem och nästan ja, besjälar skulpturerna och inte minst då med de här Eternal Gestures som vi visar i Malmö. Vill du säga någonting kring den relationen mellan dig och skulpturen och ja, tankarna där bakom? För du har ju också, det är en kommentar jag sett här också, en fråga kring om du är utbildad inom dockteater. Och du har ju intresserat dig mycket för det tidigare. Ja, jo, men absolut. Jag har ju inte gått någon sån formell dockteaterutbildning, men jag praktiserade på Marionettmuseet. Medan jag gick på Konsthögskolan och redan innan det på förberedande. Så då umgicks jag jättemycket med dockteaterfigurer från hela världen. Så jag lärde mig jättemycket om konstruktion, men kanske ingenting om spelet egentligen och liksom alla de delar som är en del av dockteatern. Sen har jag liksom, och sen så har jag väl liksom plockat bitarna som ligger mig närmst, liksom det skulpturala och rörelsen. Då kanske jag utlämnat ja, men själva dramaturgin på något sätt eller så. Och jag försökt ta det som, ja men ta de bitarna som jag är mest intresserad av att jobba med. Och sen har jag varit i Asien, i Japan och Taiwan och Thailand och studerat deras specifika tekniker inom dockteater. Vi kan ju passa på att göra lite reklam där. Du kommer ju till Malmö och framför din performance Vagga mina ben. När är det? Det är första helgen i april tror jag du gör det. Sista gången. Så alla som är nyfikna är välkomna då. På tal om det så fick vi också en fråga kring den gröna mattan som vi har valt ut för som underlag för Eternal Gestures här i Malmö i utställningen. Nu står inte jag i det rummet så det är svårt att beskriva den, men du kanske kan beskriva den och säga lite om det valet. Det är en limegrön matta. Den limegröna mattan. Ja men vad ska man säga om den lime? Ja, men jag vet inte exakt. Det var väl liksom urvalet tror jag. Det stod ju mellan någon slags, ja men det skulle vara någon grön. Sen så var det på väg mot någon slags gräsmattegrön då. Men där var det ju diskussion med dig Andreas. Att liksom jobba åt det lite mer inte så harmoniska hållet. Så det var Ja. väl en miljö, ett mjukt underlag som liksom band ihop rummet och en färg som inte var för snäll, kanske. Jag tycker också kontrasten, den är ju nästan artificiell i sin färg och den kontrasten mot ditt arbete i trä tycker jag är väldigt intressant. Liksom hur du arbetar med neon också. Det är ju, som blir något nästan ett väldigt immateriellt material på sitt sätt. Jag vet inte om du vill säga någonting om det, för neon är ju också någonting som återkommer i ditt arbete ständigt. Ja, alltså jag tycker det är väldigt kul att jobba med ljus, alltså skulptur och ljus. Och sen neonet är ju det är ju så levande, det är ju verkligen så fysiskt, det är glas och så är det
ström och gas. Och liksom, det är verkligen så att man kan ta, nästan ta på materialen och så blir det här liksom flyktiga. Ja, men det är liksom kontrasten till det här väldigt så basmaterialet trä och liksom det här väldigt, vad ska man säga, enkla och så ljuset på det. Men liksom jag ser det nog egentligen som på samma sätt som jag jobbat med färg och skulptur, att liksom det är någonting man applicerar på för att ge en ny energi eller liksom man adderar, att addera någonting som gör att det händer någonting, att det blir, lägger till någonting i historien eller sådär. Ja. På tal om material, så en annan fråga som kom in här, det var just om trä och vilka typer av trä du använder. Jag vet ju, det är flera olika träslag, eller hur? Just det, ja. Jo men just nu så är det lite så skåprensning. Ja, här håller jag på med det ska bli en större installation som ska visas i Umeå i april, maj. Ja, maj, i maj. I maj ska det vara klart. Och det är kroppar och det är liksom, men vi ska liksom jobba ännu mer med rörelsen och det mjuka och liksom, ja, det är väldigt ofärdigt. Det är väldigt, som ni ser, det är bara bitar än så länge, men det är på gång. Så där har jag jobbat med en och sälj, tror jag. Och sen har jag dragit hit liksom det jag har samlat på mig. För jag tänker att jag vill lite grann börja om och använda så här furu och lite så här, jag vill ha lite mer så, ja vad ska man säga, lite mer ruffa material framöver. Så att Men jag, ja, jag tänker furu har du väl också använt i skulpturen som står bakom mig här, eller hur? och det var så himla inspirerande för det var första gången, eller kanske andra gången jag använde fur i en skulptur på det sättet och liksom verkligen använde ja men ådringen som ett, ja men som ett, en ledstjärna för att hitta fram i formerna. Så att jag har en jättesnäll släkting från där jag kommer ifrån, Kinnared, som ska, han ska leverera lite fur till mig, färsk. Så det kommer, jag ser jättemycket fram emot att jobba i det träslaget, för det har jag inte gjort mycket, utan jag har jobbat i lind framför allt och ja, men de här vanliga, liksom björk, lite det man har hemma, sådär, du vet. En praktisk fråga som kom upp här också, det är kring vilka verktyg du använder och om du kan visa runt lite kanske i ateljén. Just det. Absolut. Här är, ja men om man börjar liksom med, här är motorsågen. Eller elsåg menar jag. Så det är ju liksom, det har jag inte använt liksom innan, men det är ju absolut ett måste nu för tiden. Och sen är det de här bildhuggarjärnen som är, det är japanska bildhuggarjärn. De är mjuka i stålet, eller de har liksom en mjuk och en hård metall i sig. Så de blir slöa ganska snabbt, men det går ganska snabbt också att få till en väldigt fin skärpa i dem. Så det är väl liksom, det är där. Jag jobbar jättemycket med handverktyg, klubba. Så. Vad har jag mer? Den här lite egenkonstruerade mothållet. Där man lägger liksom själva biten som man vill jobba med mot den här kanten. Där. Och så slår man liksom. Så flyger inte sticket iväg. Ja. Sen, jag vet ju att du har en annan ateljé också i Killeberg.
i samhället där du bor. Hur fördelar du tiden mellan de två platserna? Ja, men just nu är det ju, jag har varit mest där faktiskt under januari. Ja, gjort planering, alltså byggt modeller. Eller ja, jag har ju en assistent tillfälligt på assistentstipendium, så han har gjort jättemycket, han har hjälpt mig så himla mycket. Men just att göra planering där och sen ta de färdiga idéerna hit. Lite snabbt och lätt och jobba här. Så att vi har ju jobbat med de här skulpturerna, de här. Sen kanske i, ja, jag skulle säga februari, kanske lite slutet på januari och sånt där. Och då har Fredrik, då min assistent, limmat och gjort jättemycket förarbete. Har det förändrat ditt arbete att ha en assistent? Alltså själva Ja. uttrycket, och har du gått upp i skala på grund av det? Och Ja, framförallt så har jag liksom vågat tacka ja till fler saker. Jo, men absolut, de här limmade historierna, de hade jag ju kanske inte gett mig på om jag inte hade haft någon som räknade och sågade och hyvlade. För jag hade nog inte riktigt haft, ja, men kunnat liksom vila i det arbetet riktigt. Jag hade nog bara velat springa iväg och få till något snabbt. Men ja, så det har betytt jättemycket för mig det här halvåret snart. Och Fredrik, som du nämnde, din assistent, han är också med i din performance Väga mina ben. Jajamensan. Ja. Ja, multi. Han är som multi. Och det är Jätteduktig. väl också första gången som du arbetar tillsammans med någon annan i din performance. Ja. Du, tiden börjar rinna iväg här. En klassisk fråga vid ett ateljébesök, det är ju såklart, vad jobbar du med just nu? Men du har ju svarat en del här. Du har fullt upp inför Market, utställning i Umeå i, vad sa du, i maj? Ja, precis. Jag lägger i verkligheten, heter det. Ja, och sen vet jag väl om att du ska ställa ut i, är det i Åstorp i höst, tror jag. Ja, Just det. och du har säkert mycket mer än så. Ja, jag har en till, men ja, Ja, det du är rätt får inte skönt. säga något till. Jag kanske stupar i november, Ja. december. Inte vet jag. Ja, vi får se. Men du, tack så jättemycket för att du släppte in oss i ditt arbete och ateljén. Kul. Så hörs vi. Ja, Ja. det gör vi. Ha det bra. Hej då. Hej. Mamma, hej.